God morgon allesammans. Då är klockan 9:30 och vi hälsar därför välkomna till dagens webbinarium Omstart som nystart från coronakris till fossilfrihet som anordnas av Forskningsrådet Formas, Tankesmedjan Fores och Naturskyddsföreningen. Jag heter Belinda Retoné och är frilansande hållbarhetskonsult och jag kommer vara er moderator idag. Innan jag lämnar över ordet till Ingrid Pettersson från Formas som kommer berätta lite mer om dagens tema så vill jag beskriva upplägget för dagen lite mer ingående. Med oss idag har vi två stycken paneler med forskare och samhällsaktörer som kommer prata om vad coronakrisen kallar oss, om samhällets och politikens kapacitet att hantera andra kriser, såsom klimatförändringarna till exempel. Alla panelister är i dessa tider med oss helt digitalt och vi hoppas att tekniken är med oss och att ni är överseende ifall någonting strular lite grann. Vi har fått in över 1300 anmälningar till det här webbinariet, vilket är jätteroligt. Och vi hoppas att ni alla har hittat fram till YouTube där detta sänds idag. Det kommer också ligga kvar där för alla er som vill titta lite i efterhand. På YouTube så har ni också ett chattfönster där ni kan skriva kommentarer och frågor. Vår förhoppning är att vi kan ta upp lite publikfrågor under seminariets gång som ni kan ställa till panelen och som vi då berättar för dem. Dagens hashtag är hashtag omstart nystart. Använd gärna den i sociala medier om ni hänvisar eller länkar till webbinariet. Vi kommer också ställa några publikfrågor via Menti. När det är dags så går ni helt enkelt in på menti.com och fyller i en kod som vi kommer ge er. Och där kan ni då bidra med era tankar om webbinariet. Vi kommer ha en kort bensträckare efter ungefär halva seminariet och sikta på att vara klara klockan 11. Med mig idag har jag också David Kilberg från Naturskyddsföreningen, Anna Kaiser och Sofia Rickberg från Formas och Ruben Henriksson från Fores som kommer att ha koll på kommentarsfältet, mentifrågor och agera sån här allmän support i dessa digitala tider. Med det så lämnar jag över till Ingrid som ska berätta lite mer om temat för dagen. Varsågod Ingrid. Tack så mycket och god morgon alla som tittar på detta. Rubriken på det här seminariet är Omstart som nystart. Från coronakris till fossilfrihet. Och som ni alla vet så har den pågående coronakrisen har inneburit stora och snabba samhällsomställningar. Men samtidigt pågår ju andra kriser som också kommer att kräva betydande omställningar av samhället. Jag tänker bland annat på klimatkrisen. Forskarna är eniga om att vi måste ta och minska utsläppen av växthusgaser dramatiskt för att kunna nå Parisavtalets mål på en temperaturhöjning på max 1,5 grad. Det här innebär ju att vi måste ta och plana ut kurvan inte bara över antalet smittade i covid-19 utan också den stigande globala temperaturkurvan. Vi måste kunna tänka i olika tidsperspektiv. Vi måste kunna agera här och nu på kort sikt, men också ta och tänka väldigt långsiktigt. Vi måste också plana ut de här kurvorna samtidigt. Jag tycker vi lever i en overklig tid. När jag tittar ut här genom fönstret så känns allt precis som vanligt. Men samtidigt finns ju risken att många av oss blir svårt sjuka eller kanske till och med dör av ett okänt virus och osynligt. För mig har det här blivit mer verkligt när sådana jag känner har blivit smittade. Men ändå så känns det ganska overkligt att livet pågår precis som vanligt. Men det här har ju gjort att vi har accepterat, och de flesta har accepterat, ganska stora förändringar av det sätt vi lever på. Men de smygande, eller kanske tysta klimatförändringarna, åtminstone på kort sikt, har ju också att kräva väldigt skarpa åtgärder. Många kommer också drabbas, eller har redan drabbats av klimatförändringarna. Och människor kommer att dö. Kanske inte precis här och nu i Sverige, men i andra delar av världen. Och vi måste också tänka på kommande generationer. Det här kanske är ännu svårare att ta till sig än covid-krisen, men vi måste försöka.
just nu mobiliserar stora resurser för att hantera covid-krisen. Och man talar ju om att vi måste ta och göra en omstart när det är slut. Men hur kan vi få den här omstarten till en ny start? Där vi också använder de här resurserna att investera i ett nytt välfärdssamhälle. Vi talar ju om att vi ska ha det fossilfria välfärdssamhället i Sverige 2045. Men också hur kan vi investera i de andra hållbarhetsmålen? Jag tror vi måste ha en tydlig vision. Vi måste samskapa, men det kommer också behövas tydlig offentlig styrning. Vi måste ta vara på den kunskap och de erfarenheter vi har. Men vi måste också investera ytterligare i forskning, utveckling och innovation. Jag ser väldigt mycket fram emot dagens seminarium. Och jag vill tacka tankesmedjan Fores och Naturskyddsförening för väldigt gott samarbete. Och jag vill också passa på att tacka alla panelister och vår moderator för att ni har ställt upp på detta. Och sist men inte minst vill jag göra lite reklam för ett seminarium som vi har på Formas den 4 maj, alltså på måndag, som tar och handlar om Agenda 2030 och hur kan vi agera utifrån den kunskap vi har. Med det säger jag stort tack. Tack så mycket, Ingrid. Och vi vill börja med att bjuda in er som lyssnar till den första Menti-frågan, där vi vill fråga er vilken del av samhället som ni representerar idag. Så om ni går in på menti.com och fyller i koden 677564 så kan vi snart få se vilken del av samhället som är representerade här idag bland er som lyssnar. Så vi tar några sekunder till detta så ska ni snart få se hur det kommer visa sig en graf här framför er innan vi kör igång med den första panelen. Forskningen in också. Som vi ser så finns det alla delar representerade här. Väldigt intressant att se vilka som har dykt upp för att lyssna idag. Då kan vi se här att det är relativt jämnt fördelat. Myndighet står för den största delen av kakan, men även näringslivet står för nästan en fjärdedel av de som deltar. Jätteroligt. Ni kan här fortsätta svara så ska jag passa på att presentera vår första panel som består av forskare idag. Och jag skulle vilja välkomna Sverker Sörlin, professor i miljöhistoria på KTH, författare till ett flertal böcker om hållbarhet, miljö och historia och ledamot i Klimatpolitiska rådet. Vi har även med oss Joakim Rocklöv, professor i epidemiologi vid Umeå universitet som forskar om klimatförändringarnas inverkan på hälsan. Andreas Duit, professor i statsvetenskap på Stockholms universitet som forskar om miljöpolicy och hur den offentliga sektorn hanterar hållbarhetsproblem. Och slutligen Åsa Svenfeldt, docent i hållbar utveckling och framtidsstudier på KTH som forskar om hållbar konsumtion och hållbara framtiden bortom konsumtion och ekonomisk tillväxt. Jag ska också tillägga att de tre senare forskarna har också fått medel från Formas för att bedriva sin forskning. Välkomna allihopa! Och jag skulle vilja börja på en gång med Sverker. Som miljöhistoriker så är ju du väldigt familjär med att olika länder reagerar olika på kriser beroende på ens historiska traditioner. Mer auktoritära regimer pekar med hela handen medan Sverige oftast väljer en lite mer demokratisk approach. Och det här gäller både för att hantera viruset men också för hållbarhetsåtgärder generellt. Vad anser du att Sverige har för förutsättningar för att agera för klimatet just nu? Ja, det har blivit väldigt populärt att prata om Sverige runt om i världen. Och vi
har valt en lite annan väg. Jag tror att det är alldeles för tidigt att utvärdera vilka vägar som har varit bäst här. Men det är klart att vissa grundvärden som har att göra med öppet samtal och liberala värderingar och demokrati och sådana saker. Att vi liksom tar personligt ansvar, det tror jag också, och att det bygger mycket på tillit. Det är i grunden starka och goda samhällsvärden. Det kanske är något som vi kan bidra med då i världen. Samtidigt så tror jag att det är kolossalt viktigt här att inget enskilt land kan lösa den här typen av kris ensamt, utan vi måste agera allesammans för ett gemensamt mål. Annars kommer ju smittan bara så att säga röra sig över världen här under lång tid och drabba oss alla ändå. Jag skulle också vilja säga att epidemier, man kan ju som historisk förklaring, är ju liksom aldrig tillräckligt. Men vad man kan se historiskt är att epidemier är påskyndare. De gör övergångar från en typ av tillstånd till ett annat väldigt påskyndade. Man kan till exempel ta den kanske största i världshistorien, att européerna kom över till Amerika och utplånade 90% av befolkningen, huvudsakligen med epidemier. Och man kan se på digerdöden som en avslutare av feodalismen. Och den tanke som jag tror att man ska ta med sig från det här, det är ju naturligtvis väldigt annorlunda i vår tid, men är att man kan se även nu en epidemi som en påskyndare. Alltså att vi har ett tillstånd som vi vet där har problem med klimatkris och miljökris och mycket annat. Den övergång som vi nu pratar om, en nystart, vi kan så att säga på ett paradoxalt sätt bli hjälpta av epidemin. Alltså den skapar ett window of opportunity för eftertanke. Och jag tycker man kan se här hur i debatten som nu kommer mer och mer att det faller ut liksom två huvudsakliga positioner. Den ena handlar om att försöka återställa, alltså att försöka rädda det som finns, stödja den befintliga strukturen av företag. Medan allt fler tycks de diskutera, som jag tror vi gör här idag, detta just som ett möjlighetsfönster. Nu är tiden att genomföra väsentliga förändringar. Och sen kan man diskutera då vad de består i. Men att det är någonting i själva ögonblicket, ett sorts frame of mind skulle man kunna säga, skiljer sig från de flesta andra situationer. Alltså det går att ställa frågor på nya sätt och kanske mer radikalt än tidigare. Och då kan det vara bra att ha med sig i bakhuvudet just den här idén att det är en historisk roll som epidemier ofta har. Man skakar om, man liksom blandar om hela kortleken och plötsligt är saker möjliga igen. Just det. Window of opportunity. Andreas, jag tänkte koppla an till dig där. Möjlighetens fönster pratar Sverker om. Du forskar ju bland annat om politiska konsekvenser av klimatpolicy, det vill säga i vilken utsträckning väljare faktiskt väljer om politiker som genomför radikala miljöåtgärder. Hur ser möjligheten ut här? Vad har politiken egentligen för manöverutrymme när det gäller att besluta om styrmedel för ökad hållbarhet i ett samhälle som nu präglat av en pandemi? Jo, det där är ju, det är som Sverker var inne på, en ganska stor fråga och det är väl tidigt att säga någonting om det egentligen. Men jag tror man kan skönja två stycken huvudförhoppningar i varje fall i debatten här. Och den första det är ju det att man tänker sig att jo, coronapandemin och de kraftfulla åtgärder som har vidtagits och de vetenskapsbaserade åtgärder som har vidtagits liksom visar att det är också möjligt då att göra ungefär samma sak för klimatet, vilket är en annan kris. Så det är den ena förhoppningen som då går ut på att vi gjorde, coronakrisen visar att vi har den här kapaciteten när det verkligen gäller. Den andra förhoppningen som jag också tycker man kan se i debatten som Sverker var inne på här också, det är den här idén om att jo, men det här är ett gyllene tillfälle för omställning. Vi vet att det är svårt att genomdriva stora förändringar för det mesta, men i vissa givna tillfällen så går det att ändra strukturen. Och jag skulle nog säga att den första förhoppningen här, den här om att coronakrisen visar att vi kan göra liksom samma sak för klimatet, den är nog, har nog inte så mycket fog för sig, skulle jag säga. Och det beror på att coronakrisen och klimatkrisen är två väldigt olika typer av kriser. Corona drabbas folk här och nu, ja, och det är väldigt konkret och det är inom en väldigt kort tidsspann och det är väldigt drastiska konsekvenser. Och då är man såklart beredd att acceptera ganska stora inskränkningar av sin vardag och sin
frihet, individuella frihet. Men däremot klimatfrågan har ju tyvärr den här egenskapen att konsekvenserna kommer först i framtiden och de kanske inte ens drabbar mig själv eller mina barn utan de drabbar någon annan någonstans långt bort i världen. Så att det grundläggande faktum kvarstår ju. Så att jag tror att det finns inte så mycket vi har att lära från coronakrisen för hur man kan hantera klimatkrisen. Tyvärr. Det är helt enkelt därför att det är två olika problem. Den andra idén här om att man skulle ha ett gyllene tillfälle här, ett window of opportunity, det kan det ligga mer i. Det är som Sverker säger, att det är vid vissa specifika tillfällen som man kan genomföra stora förändringar. Men det betyder ju inte med nödvändighet att det är så att man kommer att välja så att säga, den rätta vägen när man då tar tillfället i akt att genomföra stora klimatomställningar. Utan man kan nog också minst lika gärna tänka sig det motsatta, va? Att världen går in i en ganska djup lågkonjunktur som en konsekvens av det här. Och att man därför väljer därför tvingas ska jag säga, att satsa på mer traditionella ekonomiska modeller. Så att det är svårt att säga något om, men det står och väger. Det kan man nog överens om. Framtiden är onekligen oviss och det är för tidigt att uttala sig som ni båda säger. De som har sysslat väldigt mycket med framtiden är Åsa. Du är programchef för forskningsprogrammet Mistra Sustainable Consumption och projektledare för det nu avslutade forskningsprogrammet Bortom BNP-tillväxtscenarier för hållbart samhällsbyggande. Och ett av de här scenarierna är att vi jobbar 10 timmars veckor på grund av att vi till stora delar automatiserat vårt samhälle. Vi befinner oss mer i våra lokalsamhällen och så. Och det skulle ju passa rätt så bra kan man argumentera för nu när många av oss har blivit av med jobben och rekommenderas att begränsa sitt beteende. Vad hindrar oss från att implementera de här fina framtidsvisionerna? Ja, det skulle kunna passa bra om det var så att det du nämner är ett resultat av en planerad omställning. Men det är inte det vi ser, utan nu ser vi negativa effekter av en drastisk och oplanerad inbromsning i ekonomin. Och de här effekterna slår väldigt hårt mot vissa grupper. Och det kan så småningom kanske leda till minskade skatteintäkter och kanske svårare att finansiera välfärdstjänster. Så det vi behöver, det är svårt att tänka sig att tänka på det just i denna situation, utan det vi behöver är en planerad omställning till ett samhälle. Och då kanske vi kan göra de här sakerna, resa mindre och fossilfritt, köpa färre prylar, jobba mindre, ha mer fritid till exempel. Men det är en sorts omställning som behöver mer planering för att få mer bestående och långsiktiga effekter och sker på ett rättvist sätt också. Så jag tänker att ekonomin kan behöva snurra långsammare för att uppnå klimatmål och bygga på annat än varukonsumtion till exempel. Men det ska som sagt planeras och inte uppnås genom en kris som vi har nu. Och Peter Victor som är en ekologisk ekonom, han uttrycker det som att det ska vara slower by design och inte slower by disaster, som jag tänker är en viktig sak att tänka på i den här situationen. Men de scenarierna som du nämner nu, de scenarierna och andra scenarier, där finns det mycket man kan hämta för inspiration. Men de är inte tänkta som en implementering, utan just att de ska implementeras, utan det är just ett verktyg för att kunna få till en diskussion och en analys om hur planerar ett samhälle som inte bygger på till exempel lönearbete och konsumtion i lika stor utsträckning och där vi kan uppnå klimatmål och också ökat välbefinnande. För det kanske vi inte upplever just nu, att vi har ökat välbefinnande. Och det ger, som Sverker var inne på till exempel, att kanske ger utrymme för reflektion och då kan man använda sina scenarier. Reflektera över vad är det för samhälle vi vill ha efter den här krisen. Och jag tror vi behöver visa på att uppnå klimatmål kan betyda ökat välbefinnande också, men kanske då baserat på andra värden än nu. Och kanske inte just de lösningar som vi har just nu, utan en mer långsiktig planering och omställning. Mm.
Någon som håller på en hel del med just att planera och kanske snarare prognostisera är ju Joakim som forskar om klimatförändringar, mobilitet och framväxande infektionssjukdomar. Och du har bland annat forskat om hur myggburna sjukdomar såsom Zika och dengfeber sprider sig i takt med den globala uppvärmningen. Vad kan vi göra idag för att förhindra liknande eller till och med värre epidemier i klimatförändringarnas spår? Det gäller att ta fram kunskap som jag ser det, så att vi ser de sambanden mellan klimatförändringar och vårt samhälle och framväxten av de här nya sjukdomarna som idag finns och sprids regelbundet överbelastar hälsosystemen. Dengue till exempel i Sydostasien. Periodiskt, ofta i samband med El Nino klimathändelser. Men sen så gäller det också att visa på, i det här fallet, då, likheten mellan den smygande smittorisken för corona till exempel. Det finns ju, man kan ju dra paralleller där med smygande smittorisker för sjukdomar som är klimatkänsliga, som ligger ändå längre fram i framtiden men ändå inte är reversibla på det sättet att när klimatet värms upp så kan vi förvänta oss en viss grad av förändring av de sjukdomarna i utbredningsmönster men också i intensitet i smittspridningen. Och sen så gäller det väl att dra nytta av den kunskap och de förberedelserna, det vi lär oss nu av pandemin för att förhindra andra sjukdomsutbrott. Både i Sverige men också i Europa och i övriga delen av världen. Det är ett globalt fenomen som sitter samman med förändringar i klimatet, hur vi rör oss och även hur pass sårbara vi är. Klimatförändringar, att begränsa klimatförändringar är ju väldigt viktigt för att begränsa utbredningen av sjukdomen. Men även sociala system kan ju också hjälpa till att begränsa utbredningen och konsekvenserna av sjukdomarna. Så det gäller ju att koppla ihop de olika faktorerna. Och sen så finns det ju mycket i forskningsområdet, så finns det mycket utveckling runt klimattjänster, olika klimattjänster för hälsosystem. Där man då kan använda klimatinformation mer i nära nutid för att få ta fram prognoser och för att få mer relevant information för att begränsa och kontrollera smittspridning. Mm. Jättebra. Tack så mycket för de inledande svaren. Vi tänkte försöka öppna upp här för repliker eller ifall ni har något ytterligare att tillägga inom panelen på varandras svar. Så jag kommer fördela ordet. Vi ligger lite efter i tid, så ifall ni inte har någonting sådär superbrännande på hjärtat så kan ni lämna över ordet. Men jag börjar med att lämna över ordet för kommentar eller replik till Sverker. En kort kommentar ifall du hade någonting att tillägga på de andra panelisternas svar. Mycket kort egentligen bara. Jag kan ju förstå verkligen de här dilemmana som ligger i det som Andreas Sturit tar upp. Att man kan se möjligheter men samtidigt så är det frågan om tidshorisonter och frågan om vad väljare är beredda att acceptera. Och jag tror att den här avvägningen mellan, jag tycker det finns nu liksom ett stort behov, man ser allt större behov av starka och stora offentliga investeringar. Till exempel välfärden som har visat sig ha stora utmaningar man behöver investera mer där. Jag tror det finns en stor folklig uppslutning kring det också. Vi har eftersatt många områden, vi har haft för svag beredskap och så där. Det har vi sett väldigt tydligt i Sverige. Men samtidigt så är då frågan hur mycket kan vi unna oss? Och då säger någon, vi kan betala 100 miljarder i månaden för att stödja företag. Samtidigt som man har haft problem att betala 300 miljarder i 40 år för att bygga snabbjärnvägar till exempel. Alltså det finns en typ av, det är något med tidshorisonten och vad man är beredd att göra. Och där tycker jag nog att man ser att ett moment som nu, där är det möjligt att tänka på ett helt annat sätt med offentliga investeringar. Det tror jag åtminstone är en reflektion som jag gör genom att bara följa diskussionen i samhället. Tack, Sverker. Ja, du släpper in statsvetaren Andreas här på en gång. Har du någon kommentar eller replik? Ja, replik vet jag inte. Jag håller ju med Sverker så det blir svårt. Men jag kan ju
följa upp här ändå. Jag tycker att det Sverige identifierar en väldigt viktig aspekt där, va? Och det är ju det att samhället, så kanske också staten, så det offentliga förmåga att fatta beslut på lång sikt och dessutom ha den här funktionen av en slags försäkring mot allehanda negativa saker är ju någonting som har kommit på lite grann på skam på sistone. Och det där är ju också ett intressant forskningsområde, kan jag tycka, för att det finns faktiskt ganska lite forskning om hur det kommer sig att vi ibland lyckas sätta upp fatta långsiktiga beslut i samhället, som pensionssystem och sådana saker, medan vi i andra fall tycks vara ganska oförmögna att hantera problem som vi vet kommer att hända på lång sikt. Men vi ser det komma, men vi verkar vara oförmögna att göra någonting åt. Mm. Så som en forskningsfråga så tycker jag den kan vara ganska intressant. Just det. Tack så mycket. Mer forskning krävs. Joakim, vad säger du? Har du något att tillägga? Ja, så jag funderar på det lite runt det här lokala perspektivet som Åsa var inne på. Och jag tänker att det finns, i den situationen vi är nu, så rör vi oss mycket mer lokalt och vi begränsar det på ett visst sätt. Och jag funderar på om det kan finnas liksom i bland allmänheten ett psykologiskt vad ska man säga, en psykologisk omställning där vi kan vara lite förberedda på eller känna på hur vi faktiskt kan förändra oss till ett mer lokalt perspektiv istället för att tänka bara globalt, om det kan ligga någonting i det som kan hjälpa en opinion för en snabbare omställning. Just det. Ja, Åsa, vad säger du om det? Alltså jag tänker att det är svårt att hitta det just nu, därför att det förknippas med så mycket negativt och en kris. Men att det kan ge utrymme för reflektion och att vi ska ta tillvara på det tillfället att reflektera över vad vi vill se framöver. Och jag tänker att det som ni har varit inne på med kris och den här epidemin, att det skulle kunna vara att övergång från ett tillstånd till ett annat. Jag tänker det är intressant, för att jag tidigare hört många prata om att det behövs en kris för att vi ska kunna komma till rätta med klimatproblemen. Det har jag upprepat flertal gånger bland olika forskare. Och jag har tänkt att nej, det blir mer en reaktion och att hantera de negativa effekterna på kort sikt och inte det här långsiktiga perspektivet. Så om det skulle ska vara den här omställningen på lång sikt, så måste man ha ett annat tänk kring det. Att dels att planera för det som vi inte vet. Ingen vet vad som kommer hända. Vi behöver ha en planering för att kunna möta olika typer av förändringar. Mm. Och att vi påbörjar det här arbetet nu med en planerad omställning och då tänker in de här sakerna. Men inte bygger det på den nuvarande situationen. I alla fall inte till stor del, tycker jag. Det finns vissa möjligheter där som jag kan se. Stort tack. Jag tror att vi ska se om vi har fått in några publikfrågor från chatten eller dylikt. Så jag ska välkomna upp här min kollega för dagen, Anna Kaiser från Formas, som får se om vi har fått in någon fråga. Jag ställer mig en bit ifrån här, som man ska göra nu för tiden. Ja, tack. Ja, vi har fått in några frågor här. En gäller det som redan har diskuterats lite grann, men personen skriver här att kriser kan innebära en portal till något annorlunda, som Arundhati Roy uttryckte det här om veckan, författaren. Är detta giltigt även för denna kris, och kan coronakrisen göra att vi ökar farten i klimatomställningen, eller kan den göra att klimatarbetet tvärtom avstannar? Just det, och vem ställer vi den frågan till då, tänker du? Egentligen så har ni ju diskuterat det allihopa, men jag tänker kanske framförallt Andreas eller Åsa. Ja, ska Åsa få svara först, och så kan vi släppa in Andreas någon minut var. Ja, jag tänker att det kan bli både och. Det vet vi inte. Det beror på hur vi tar tillvara på den möjlighet till reflektion vi har fått.
och får nu. Så det är väldigt svårt att svara på det. På sånt. Men ja, det kan bli på båda sätten. Mitt korta svar på det. Vad säger du, Andreas? Ja, som jag sa tidigare så tror jag nog jag tror nog inte att det kommer vara så att vi så att säga kollektivt tar vårt förnuft till fånga och bestämmer oss nu när vi har lärt oss hur vi ska hantera corona, så gör vi samma sak med klimatkrisen. Men däremot så kan det finnas en del såna indirekta effekter av coronakrisen som kanske kan hjälpa till att snabba på klimatomställningen. Men det är ju också någonting som kommer vara väldigt olika mellan olika länder. Det kan vara så att man i ett visst land bestämmer sig för att genomföra en sån här väldigt radikal Green New Deal för att få fart på ekonomin, medan man i ett annat land kanske väljer att satsa på den fossila ekonomin istället. Så att något sådär liksom omedelbart samband är nog svårt att se, tycker jag. Mm. Tack. Vi har tid för en fråga till. Ja, då har vi en fråga som är: hur ser ni på er egen roll som forskare? Och ni är ju forskare inom ganska olika fält. Skulle ni behöva prata mer med varandra? Ja, ska vi släppa över den då till först Joakim och sen Sverker för balansens skull. Joakim, varsågod. Absolut. Jag tror att det är jätteviktigt för att få till bra lösningar för omställningen att de tar hänsyn till alla olika discipliner och sektorer i samhället. Så jag tror att det är fundamentalt viktigt för hållbarhets- och omställningsarbete generellt sett. Och till viss grad så sker det. Vi gör till exempel i många av våra projekt så samarbetar vi mellan olika discipliner och olika sektorer i samhället för att få titta på helhetslösningar och helhetskonsekvenser också i framtiden och sådär. Omställningsprocesser är väldigt komplexa, så det är ingenting som man kan lösa som en enskild eller en grupp eller en forskare. Så väldigt viktigt. Jättefint. Sverker, vad säger du? Jag skulle bara hålla med och säga att det är väldigt viktigt. Och det är väldigt viktigt att det inte uppstår så att säga disciplinära monopol kring vissa typer av frågor. Och alldeles särskilt när det gäller den här typen av frågor vi diskuterar nu. De är så genuint komplexa att man kan säga att egentligen det enda forum som verkligen är skickat för det är faktiskt politik. Det är ytterst där det måste avgöras. Men vi som forskar har ju förstås väldigt mycket att tillföra politiken, och det är viktigt att de perspektiven är många. Och jag tycker redan vårt samtal så här långt har pekat på att de skär över väldigt stora områden och tvärs över många gränser. Stort tack. Vi kan ta en till fråga ifall vi har fått in fler. Får se nu. Då skulle vi kunna ta... Ja, det här har ni ju också egentligen touchat på, men ni kanske vill säga något mer om det. Att vi har sett att det går att få acceptans för omfattande åtgärder just när det gäller coronakrisen. Men vad skulle krävas för att skapa acceptans för de stora och långsiktiga förändringar som krävs för den här planerade klimatomställningen som Åsa pratar om? Just det. Jag tänker att det här låter ju väldigt mycket som Andreas forskningsområde. Vill du säga någonting om det? Ja, alltså det är en jättestor och bra fråga. Det finns väldigt mycket forskning om vad som gör att folk accepterar olika policies och så vidare. Och det är såna här grundläggande saker som att de måste vara rättvisa och inte leda till en för skev belastning mellan kostnader och nytta mellan olika grupper i samhället och så vidare. Men som jag tror är ganska viktigt här, va, det är att fundera också lite grann på, när man ställer om samhället så finns det väldigt mycket diskussioner om energisystem och transportsystem och så vidare som ska vara hållbara och de ska ha vissa miljökonsekvenser och sådär. Jag tror att det är viktigt att i de diskussionerna också tänka på i vilken mån man kan bidra till att skapa liksom sociala strukturer i samhället som understödjer fortsatta klimatomställningar. Att man skapar liksom intressen i samhället som har ett kontinuerligt intresse av att fortsätta på den inslagna vägen. Det tror jag är en, om man tittar på hur till exempel välfärdsstaten kom till, så var det väldigt mycket så att de som drog nytta av de reformer som man införde på välfärdsområdet var också de som sen politiskt stödde
fortsatta välfärdsreformer. Jag tror att det är viktigt att börja tänka i sådana termer om man vill försöka genomföra en klimatomställning. Just det. Och jag kan koppla an med en till fråga, och det är ju att politiska styrmedel för att förbättra klimatet innebär ju ofta både piska och morot. Man kan jämföra subventionerade solceller mot till exempel trängselskatter som slår åt olika håll. Vilka lösningar tror du är mest effektiva just nu för att skynda på omställningen? Ja, alltså i val, det finns ju massor med olika policyinstrument och så vidare, och det beror helt på var och vilket sammanhang man implementerar enskilda policies. Men som en generell regel så tror jag nog att man bör nog igen fundera kanske mer på vad som är politiskt möjligt snarare än vad som vore miljömässigt optimalt alla gånger. Och tänka sig att det här är en gradvis process snarare än att man måste genomföra alltihopa i ett enda slag. Det är ju också det, den lärdomen man kan dra ifrån om man tittar på tidigare omställningar, att en reformistisk väg är alltid mycket mer framgångsrik än en mer revolutionär approach när man försöker lösa allting i ett slag. Så att jag skulle nog säga att det politiskt möjliga är nog, skulle nog uppvärderas i beslutskalkylen lite grann här. Både i naturligtvis, alltså politiker gör ju det så att säga automatiskt, men också när man i den omgivande debatten funderar på vad vi kan göra för klimatet, så tror jag att det är viktigt att ta hänsyn till vad som faktiskt är förslag som har någon sportslig chans att vara politiskt accepterade. Just det. Så att vara lite pragmatisk där och tänka på den reformistiska vägen. Samtidigt tänker jag på att vi ser ju mycket lokala exempel nu som kan anses vara lite mer radikala. Det finns exempel som undersöker just alternativa ekonomiska modeller. Det är basinkomstliknande försök i Spanien. Donut Economics-modeller i Amsterdam som visar på ett ekonomiskt tak baserat på planetens gränser. Jag skulle vilja fråga dig, Åsa. Kan vi i Sverige lära oss någonting av de här lite mer då, kanske radikala försök som pågår? Nu har inte jag sett exakt vilka konkreta åtgärder som diskuteras i Amsterdam till exempel. Men jag tänker att idén att använda ett tak för hur mycket resurser vi kan använda och mer en grund för någonting som alla måste kunna få uppnå. Det är en bra grund att stå på för att just bygga en hållbar omställning på lång sikt som också kan vara mer rättvis. Och det är sånt som vi kan behöver använda för att hitta vägar framåt. Det finns också liknande modeller som en som kallas för konsumtionskorridorer till exempel. Så ja, det tror jag att vi kan lära oss någonting av. Men något som jag tänker är viktigt i en sådana processer är att inte stirra sig blind på en typ av styrmedel eller en typ av åtgärder. För att vi måste kunna uppnå våra klimatmål och andra miljömål oavsett kriser och oavsett omvärldsförändringar. Så om det bygger på investeringar och tillväxt och den uteblir, då är vi ganska sårbara. Eller om det bygger på en endast reglering, då är vi också sårbara om det inte fungerar. Så vi behöver planera för att det är osäkert och att det kan komma nya kriser och skapa mer flexibla planer på olika sätt. Så analysera styrmedel och åtgärder mer i ljuset av förändring så att vi kan ha mer bättre kapacitet att klara sån här, att upprätthålla det vi vill uppnå när kriser inträffar. Så att det finns mer diversitet i vad vi kan ta till för åtgärder, ett större batteri av åtgärder som kan fungera, ska jag säga. Just det, en ökad flexibilitet på samhällsplan. Och kanske också en ökad flexibilitet på individuellt plan också. Jag tänker på dig, Sverker, som själv nyligen tillfrisknat faktiskt från att ha blivit smittad av covid-19. Och många av oss känner folk på ett eller annat sätt har blivit drabbade. Vad gör det här med oss människor och vår mentala flexibilitet? Blir vi mer eller mindre mottagliga för större förändringar när vi genomgår en sån här kris och kanske också när vi är ute på andra sidan? Ja, jag tror ju att det här förändrar människor mer eller mindre. Och man kan känna sig mycket ödmjuk när man har varit med om en stark
omvälvande sjukdomsupplevelse på samma sätt som när man är med om andra upplevelser. Och jag tror också att vad vi, nu är ingen expert på psykologi här kanske, men att det finns en del stöd för tanken att man är mer beredd att förändra både sitt liv och kanske en del andra saker. Och man kan ju beskriva det som vi genomgår nu som en sorts, också, även om alla inte är sjuka, så är det någon sorts kollektiv kris som vi genomgår. Och att krisen är som vi har varit inne på, ett möjlighetsfönster. Det är också ett lärande som vi gör. Jag tycker det är väldigt snabbt som vi lär oss en massa saker. Då inte bara om epidemiologi utan om hur samhället fungerar. Och vissa är beredda att prata om sådana här omvälvande situationer nästan i termer av frälsning. Och jag tror att det hänger ihop med det här som Andreas är inne på, som handlar om det politiskt möjliga. Så det, vi lever så att säga, i vanliga fall lever vi i en gradualistisk värld. Inkrementella små förändringar som hela tiden sker. Och alla våra modeller och planer är uppbyggda på sådana. Nu har vi plötsligt, kan man säga, flyttat allt, hela perspektivet någon annanstans. Och då tror jag att villkoren för vad som är politiskt möjligt under en period är annorlunda. Den som förut pratade om att man skulle investera mycket i sjukvården och sådär fick alltid någon sorts invändning om att jo, men det finns nog lite slack kvar i de systemen och det kan vi nog effektivisera och sådär. Det finns liksom sätt att hela tiden återvända till en gradualistisk tankemönster. Den som idag kommer med invändningar om att vi behöver investera i sjukvård är så att säga inte med i samtalet längre. Det är en enorm förändring som sker omedelbart i sådana här krissituationer. Och det tror jag att det finns ett fönster för att påverka. Det man kan liksom tänka nytt, typ cooling down. Vi har haft 200 år av stark acceleration i samhället som har lett till exempel klimatkrisen. Kanske vi kan tänka, vi har ett annat frame of mind. Liksom. Så att, och det är på nytt ett område där psykologer är väldigt bra tror jag, på att hjälpa oss tänka. Men även andra forskare inom humaniora till exempel. Att hur tänker vi? Vad är tankeramen? Och det tror jag påverkas av de upplevelser vi har nu. Just det. Tack så mycket Joakim. Du ska få avsluta. En av de här tankemodellerna eller grejerna som det har luftats att vi måste förändra just vår syn på resande kanske. Du forskar ju om hur det ökande resandet och vår fria rörlighet helt enkelt kopplas ihop med en snabbare smittspridning av virus och andra sjukdomar. Hur ska vi tänka kring resande i framtiden för att inte göra oss just för sårbara? Alltså det är väldigt svårt att svara på egentligen. Men jag tror att det är viktigt att man för fram kunskapen om hur både hur klimat och resande rörlighet påverkar spridningen och framväxten av nya sjukdomar. En pandemi eller en klimatkänslig sjukdom. Och sen så finns det olika sätt att nyttja det i anpassningsarbetet och sådär. Men just den kopplingen mellan rörlighet och smittspridning och också relation till klimat är viktigt att föra ut så att det blir mer välkänt. Så det kan ju leda till att man vill göra en förändring själv på individnivå också. Och bara en kommentar till det som diskuterades tidigare runt corona då, där man har lyckats på kort tid driva igenom väldigt starka åtgärder på många olika håll, policies och sådär. Jag tror att det finns en lärdom där runt hälsa, att hälsa är väldigt viktigt för människor. Och det hälsoargumentet i klimatomställningen kan också vara väldigt viktigt att föra ut och informera om bättre och diskutera. Det kanske kan hjälpa omställning, kanske kan hjälpa att det kommer lite närmare sjukdomar som man riskerar att få kommer kanske närmare en grads temperaturförändring eller några procents förändringar i koldioxidnivåerna. Stort tack Joakim som därmed får avsluta vår första panel med forskare. Vi kommer strax ta en liten paus. Innan dess eller under pausen så kan ni svara på en till mentifråga där vi gärna skulle vilja veta vilket ord tar ni med er från den första panelen. Så gå in på menti.com så ska det dyka upp en liten kod här alldeles strax också som ni kan få fylla i för att uppge vilket ord som ni tar med er från den första panelen. Så tar vi en liten kort paus.
paus. Där har vi den. Ni kan fylla i 67 75 64 på menti.com. Och så sammanstrålar vi här igen 20 över, alltså 10 och 20. Så fortsätter vi med panel 2. Så ta en kopp kaffe eller gå på toaletten så ses vi strax igen.
Då så, varmt välkomna tillbaka. Ni fick en minut extra där, tyckte vi att ni var värda. Så hoppas att ni har fått en kopp kaffe och gjort det som ni behöver. Svaren tickar fortfarande in här från Mentimetern. Möjlighetsfönster, förändring, omställning. Mycket härliga ord som ni tar med er från den första panelen med forskare som vi precis har avslutat. Och därmed så vill vi välkomna panel två med det som vi kallar samhällsaktörer. Så med oss idag har vi Johanna Sandahl, ordförande för Naturskyddsföreningen samt European Environmental Bureau, EEB. Mette Kalin McVeigh, chef för den grönoliberala tankesmedjan Fores klimatprogram. Thomas K. Berger, affilierad professor i förnybar energi vid Chalmers tekniska högskola. Också styrelseordförande för Renewable Energy Institute i Tokyo samt ledamot i klimatpolitiska rådet. Och så slutligen så hade Susanna Gideonsson, som är ordförande i Handels, fått förhinder, så hon ersätts idag med Elisabeth Brandt Ygeman, vice ordförande. Varmt välkomna allihopa. Och jag skulle vilja börja med dig, Elisabeth. Uppemot 1,5 miljon jobb prognostiseras att riskera försvinna som en följd av den här pandemin. Handels är ett av de fackförbund vars medlemmar riskerar att drabbas hårdast med anställning inom butik, lager, skönhetsbranschen med mera. Hur hjälper vi nu människor att hitta nya gröna arbeten som kan bidra till omställningen? Jo, men precis som du säger så är det ju en bransch som just nu är väldigt drabbad, och vi har många medlemmar som givetvis som just nu har sitt fokus på hur många timmar får man igen, eller har man någonting att få lön av i slutet av månaden. Men det är två saker som är väldigt tydliga för oss och som för mig kommer upp. Det ena handlar om trygghet och det andra handlar om investeringar. Och precis som man var inne på i den första panelen här, så är för att klara av en förändring så krävs det trygghet. Och det finns det ganska lite av i vår bransch. Många har otrygga anställningar och vet inte från den ena veckan till den andra hur många timmar man jobbar i nästa vecka, så att säga, eller nästa månad, hur månadslönen kommer att se ut. Så att det tror jag är viktigt, att ska vi klara det här nu, så dels vi välkomnar givetvis att det blev en lättare kvalificering till A-kassan till exempel, men att vi också har system som fångar upp att det är, om man säger så här, slit och släng bör vi liksom ha bort, både när det gäller konsumtion men också då när det gäller otrygga anställningar. Så för oss är det ett dubbelt begrepp. Och sen så, för det andra så krävs det investeringar. Och många av de företag eller jobb, om man tittar på handeln, som kanske inte klarar sig nu, så tror jag att de som kommer kunna jobba sig tillbaka är de som har affärsidéer där man jobbar kring en hållbar konsumtion. Och det är det långsiktiga vi ser, och där är vi beredda att göra vårt för att liksom dra vårt strå till stacken. Men det är klart att just nu så krävs det ju väldigt mycket av omskolning, omställning i jobbet. Det behöver inte absolut betyda att man gör ett helt annat yrke, utan man kan vara kvar i handeln, men att det krävs annan typ av kunskap. Så det jobbar vi med väldigt mycket. Just det. Så stimulans och åtgärder som drar åt rätt håll. Jag tänker då på dig, Johanna. Ni skrev rätt så nyligen inom Naturskyddsföreningen ett så kallat positionspapper där ni skriver att de åtgärder som presenteras för att hantera de ekonomiska konsekvenserna av coronakrisen behöver så långt det är möjligt samtidigt bidra till att lösa de allvarliga samhällskriserna som klimatförändringarna och utarmningen av den biologiska mångfalden är. Bör det inte vara ett krav att ett bolag som till exempel håller på med miljöskadlig verksamhet inte ska få ta del av offentligt stöd till exempel? Jo, men alltså det är ju så att statens resurser är ju begränsade. Fast det nu kan tyckas som att det finns väldigt mycket pengar, så handlar det ju om att se till att satsa på sånt som vi vet att vi inte, eller som vi vet att vi behöver utifrån ett samhällsperspektiv på lång sikt, eller på ganska kort sikt faktiskt, fram till 2030. Och då kan det ju handla om att ställa olika typer av krav. Att man gör det, att ställa krav i samband med
att man levererar eller rullar ut stöd. Det är ju liksom ingenting konstigt. Det är ju någonting som görs när man supportar olika typer av branscher. Jag tror att det är jätteviktigt att i den här tiden ta det här möjlighetsfönstret på allvar och se till att de åtgärder som kommer på plats faktiskt också leder till olika typer av samhällsmål. Vi har ju många riksdagsbundna mål som vi faktiskt gemensamt vill uppnå. Det handlar om klimatmål bland annat. Det handlar om mål som handlar om friska ekosystem som vi kan använda nu i samband med att vi också behöver se till att våra ekosystem blir mer motståndskraftiga mot klimatförändringar till exempel. Så att både vad det gäller att kanalisera resurser så behöver vi se till att de också leder mot en minskad klimatbelastning eller friskare ekosystem till exempel. När det handlar om att stimulera de gröna jobben, när det handlar om klimatanpassning, att minska sårbarheten. Men jag tror också att vi behöver tänka globalt i bemärkelsen vad som händer runt om i världen. Det blir ju enorma humanitära katastrofer av detta. Så att vi står fast vid ett bistånd som hjälper andra länder och att vi också står upp för viktiga demokratiska principer. Att vi säger ifrån som Sverige när andra länder använder coronakrisen för att minska det demokratiska utrymmet eller inskränka mänskliga rättigheter. Just det. Tack. Vad säger du då, Thomas? Du har lång erfarenhet av att följa och utforma marknadsvillkoren för framförallt ny energiteknik. Så vi ser nu de här breda åtgärderna för att stötta bolag i kris. Vad säger du kring det här med villkor? Är alla bolag värda att räddas i den här situationen? Alla bolag är inte värda att räddas och alla bolag kan inte räddas. Där håller jag med Johanna. Men det är också viktigt att se vad som redan har hänt på grund av den kris som coronaspridningen och de restriktioner som olika regeringar har anlagt för att begränsa smittspridningen har inneburit. Om vi tittar på Kina som drabbades först och som hade restriktionerna först, så var det en radikal minskning av inte bara drivmedelskonsumtionen utan också av elproduktionen. Den fossila elproduktionen i Kina minskade med över 100 terawattimmar under första kvartalet jämfört med året innan. Och då ökade ändå förnybar elproduktion som tidigare. Och likadant i Europa och i Norden, delvis av väderskäl här, så ser vi precis samma sak nu. Att det är en mycket snabbare minskning av fossil elproduktion och en fortsatt ökning av förnybart, vilket är vad man kan vänta sig eftersom låga priser leder till att de elproduktionsanläggningar som konsumerar resurser i form av bränsle är de som blir olönsamma först och stängs, medan förnybar elproduktion fortsätter för man har väldigt låga rörliga kostnader. Så att det som händer nu i form av minskad efterfrågan på drivmedel och el är att de fossila utsläppen minskar på kort sikt. Och på lång sikt får det konsekvenser därför att företag och kraftverk går i konkurs. I USA gick det ju så långt för en dryg vecka sedan att oljepriset var negativt. De som utvann olja fick betala 2 kronor litern ungefär för att bli av med oljan, därför att det var ingen som ville elda upp den. Och det här gör att hundratals oljebolag i USA kommer gå i konkurs och att viljan att investera i oljeutvinning kommer att minska, vilket är väldigt bra ur klimatsynpunkt. Mm. Så frågan är snarare, kommer regeringarna att låna pengar på bekostnad av framtida skattebetalare för att rädda fossilföretag så att de kan fortsätta och riskera samma framtida generationers stabila klimat? Och jag tror, även om det då inte är så att de som ska betala, de framtida generationerna, har rösträtt, så tror jag det är tillräckligt många av dagens väljare som kommer att förstå och uppskatta en progressiv politik snarare än en som är destruktiv genom att rädda fossilföretag. Just det.
en minskning av fossilförbrukningen alltså i, som en följd av coronakrisen. Mette, du skrev en uppmärksammad debattartikel i Svenska Dagbladet som tangerade det här temat, där du skrev att att dra slutsatser om vad corona resulterat i för klimatfrågan är allt för tidigt. Trots detta är det många inom den vänsterorienterade delen av miljörörelsen som går ut och hyllar utsläppsminskningarna vi nu ser som ett resultat av coronavirusets framfart. Skulle du vilja utveckla det lite? Ja, för att klargöra så var inte här någon kritik mot någon miljöorganisation i Sverige, utan det var för vissa individer och sådana som gick ut för att använda corona som någon slags slagträ i klimatpolitiken. De som jämfört de som har antalet döda i corona mot döda i luftföroreningar, det är bara respektlöst och dumt. Och även de som har gått ut och sagt att corona visar på att vi inte kan ha en tillväxt. Och det är precis tvärtom. Att corona visar ju verkligen inte på att vi inte kan ha tillväxt. Utan det här är ju bara en temporär utsläppsminskning. Och den har inte varit särskilt stor utsläppsminskning. Med tanke på att allting har stannat så är det bara 4-5% som man räknar med att den har gått ner. Och vi behöver ju någonting permanent. Vi behöver en permanent klimatomställning och då behöver vi massa kapital. Vi behöver massa investeringar, forskning, innovationer, sånt som skapar tillväxt. Och att sänka produktionen som vi har gjort nu några procent, ja visst, då sänker vi utsläppen lite. Men det blir ju väldigt ekonomiskt lidande av det här. Så vi måste göra det på ett sätt där vi faktiskt ställer om permanent och då kan vi fortfarande ha tillväxt. Och sen så är det ganska dum så här, negativ skrämseltaktik, för vi måste ju verkligen få med oss alla i den här omställningen. Och då om man använder sådana argument så tror inte jag att man får den stora massan med sig, utan då får man väl kanske några få redan övertygande med sig. Så det var det jag menade med det hela. Stort tack. Vi kör precis som i första panelen en liten omgång av repliker. Om ni har någonting att kommentera eller återkoppla på de tidigare panelisterna här i just er panel. Så jag tänker att jag börjar med att släppa in Elisabeth ifall du har någon ytterligare kommentar innan vi öppnar för publikfrågor. Jag tror att det man kan framförallt säga utifrån det som är sagt, att jag tror att det är helt avgörande att det finns en bred acceptans för förändringar. Och det är precis som var inne på i första panelen där kring att ingen nu kanske som skulle säga att vi behöver inte göra några investeringar i välfärden eller i vården eller i äldreomsorg och så. Men likväl menar vi och menar jag från vårt håll är att vi måste också se att hur man jobbar, hur man är ansvarig. Vi har ju väldigt mycket kontakter med andra fackliga organisationer i världen. Och det är klart att när otryggheten har ökat väldigt mycket så blir också man blir väldigt mycket av jobbprotektor. Så man stänger in och man säger att vi ska inte ha några förändringar. Och det tror jag är en av de viktiga att säkra sig. Så ska man kunna klara av att ha tryck på förändring och vara med i den delen så krävs det att det finns en trygghet. På något sätt att bördorna fördelas jämlikt, det tror jag är helt avgörande om vi ska klara det här. Just det. Jämlikhet är ju också någonting som ni pratar mycket om, Johanna. Har du någon ytterligare kommentar från Naturskyddsföreningens sida? Nej, men jag kan väl bara, apropå miljörörelsen, så måste jag ju säga att jag tycker att det är extremt få som har på något sätt inom miljörörelsen, vänsterorienterad eller inte, har gått ut och på något sätt hyllat krisen, utan jag tycker att det jag hör från i Sverige och i de nätverk jag finns inom Europa och i världen så är det en beklagan. Och många ser ju hur extremt förknippat detta är och hur svårt det kommer att vara att bli. Att det blir svårare att hantera klimatkriser i många fall, inte minst i fattiga länder, nu när vi har den här krisen framför oss. Sen tycker jag förvisso att det finns anledning att man kan göra jämförelser och det som Joakim Rocklöv påminner oss om här alldeles tidigare, att påminna om att det finns negativa hälsokonsekvenser av klimatkrisen som kommer att kanske likna denna pandemi på något sätt eller på andra sätt verkligen
försvaga oss och försvaga staters möjlighet att hantera klimat- och miljökris. Mm. Tack. Thomas, jag släpper in dig för en kort eventuell kommentar. Är ju att den utveckling som pågick redan innan har accelererat av att det har blivit överutbud av energi och då konkurrerar det förnybara ut det fossila som är det som slås ut först. Sen när man behöver investera igen i ökad energitillförsel så kommer det förnybara att vara det som drar till sig investerare därför att det är billigare energi och det är mer lönsamt och det har också tydliggjort från den här krisen att det är stabilare investeringar. Man stänger inte vindkraftverk och solelverk därför att elpriset är lågt utan de får lite mindre intäkter därför att priset sjunker medan de anläggningar som har drabbats värst är de fossileldade och till och med kärnreaktorer nu som helt har stängts av därför att man inte kan täcka sina rörliga kostnader. Men det som är en möjlighet nu det är just hur investerar man offentliga medel, det man lånar på framtida skattebetalares bekostnad när man ska stimulera ekonomin. Och då kan man välja att accelerera utvecklingen ytterligare genom att investera de pengarna i sån teknik som är långsiktigt hållbar och som bidrar till att minska risken för ohanterliga klimatförändringar. Och nu ser vi både i Tyskland och i Sverige och på en del andra håll hur grupper av företagare går ut och säger att det här är det de har sett som sitt strategiska mål och nu vill man att staterna hjälper till att skynda på den modernisering som man har planerat för. Mm. Vi ser det i Sverige också genom de företag som varit engagerade i Fossilfritt Sveriges färdplaner för fossilfrihet, att de vill nu skynda på den utvecklingen som man har beskrivit i sina färdplaner. Mm. Så att jag tycker det finns fantastiska möjligheter nu att bidra till en modernisering och en effektivisering av ekonomin genom att använda pengarna på att skynda på en utveckling som pågick redan innan. Just det. Och avslutningsvis då, Mette, vill du tillägga någonting? Precis. Jo, de här stimulansåtgärderna vi kommer få nu, coronapengarna så att säga, det är en jättemöjlighet. Men vi måste tänka på att de måste vara arbetskraftsintensiva och de måste vara shovel ready, alltså de kan starta imorgon. Så jag vill bara uppmana alla som sitter och tittar, skicka in jättemycket förslag till politiken och till finansdepartementet om vad vi kan göra. Sen den här debattartikeln som du refererade till, som jag har skrivit, Belinda. Jag uttryckte mig ganska klumpigt i den, måste jag säga, och det, som nu i efterhand. Jag skrev att i den mån det är möjligt så bör åtgärderna ta hänsyn till effekterna på klimatet. Jag borde bara sagt eller skrivit att klimatet ska tas med i beräkningen. Punkt. Det jag försökte säga var precis det som Johanna sa innan, att det här är ju någonting som är ganska svåra kriterier. Hur sätter man gröna kriterier på hyreslättnader? Liksom, är det de som bara serverar vegetariska koster? Är det sådana som har hög prestige, energiprestanda i deras lokaler? Hur gör man det här? Det är komplicerat. Liksom att vi låter SAS gå i konkurs, är det bra eller dåligt långsiktigt för klimatet om vi får en recession? Det är jättesvåra och komplexa saker som man måste ta med in i beräkningarna. Men sen så är det också viktigt att, som Thomas pratade om, han har skrivit en jättebra artikel tillsammans med Thomas Sterner också och några andra, om att nu är oljepriset lågt. Och då kan vi ju faktiskt ta bort alla de här fossila subventionerna som finns. Thomas föreslog ett prisgolv för oljepriserna. Naturskyddsföreningen har varit inne på samma. Vi på Fores har varit inne på samma. Nu är det dags att slå till mot fossila subventioner. Det är en jättemöjlighet. För det kommer inte kännas lika mycket för de som använder de här fossila subventionerna.
Bra, starka slutgiltiga ord. Bort med fossila subventioner bara. Och med det så tänkte jag släppa in för lite publikfrågor om det har dykt upp några, David. Släppa upp honom här. Ja, men visst. Det väller in frågor och det pågår nästan ett separat seminarium i chatten. Det är jättekul. Det är väldigt mycket engagemang, mycket bra tankar och idéer som kommer upp. Ska jag ställa en fråga till dem var? Ja, låt oss göra det. Vi tar lite tid till det, tycker jag. Men då river jag 4 stycken frågor. Den första frågan här är till Thomas. Jag har kondenserat lite frågorna som kommer in här. Och vi ser ju nu att den globala ekonomin stannar in och inte minst transportsektorn har ju verkligen stannat i stora delar av världen. Samtidigt så minskar ju inte utsläppen alls egentligen så mycket som vi skulle behöva se från de globala klimatmålen. Så trots den här stora inbromsningen så minskar inte utsläppen så mycket som vi skulle vilja se. Och vi ser också, om vi tittar på energiprognoser för framtiden, att utbyggd förnybar energi ersätter egentligen inte fossil energi utan går till ökad konsumtion. Så frågan till Thomas är, fokuserar klimatpolitiken och klimatdebatten verkligen på rätt saker eller tittar vi åt fel håll? Intressant. Varsågod, Thomas. Ja, jag vet inte om jag är mutad fortfarande. Nej då, vi hör dig. Nej, det är bra. Jag tror inte att man fokuserar fel. Och den här idén att den utbyggnad som sker av förnybart bara täcker ökningen, det slutade gälla förra året, som tycks vara det första året när det faktiskt minskade utsläppen därför att det förnybara ökade mer än konsumtionsökningen. Och den möjligheten att fortsätta accelerera det här är enorm. Och det gäller ju även inom andra sektorer nu, att den förnybara elen inte bara tränger undan fossil elproduktion, utan att förnybar el kan användas för att ersätta fossila bränslen i transportsektorn och i industrin. Dels genom elektrifiering av bilar med batterier, men också genom produktion av vätgas för att ersätta fossil gas i industriella processer och så. Så att möjligheterna är enorma. Och det som sker nu, det är ju bara en accelerering av det som ändå är på väg att ske. Och det kommer bara flera såna här lågkonjunktur, högkonjunktur, höga priser, låga priser, växlingar. Och mekanismen är då att när priserna är låga så slås det fossila ut. Och när priserna är höga så byggs det förnybara ut. Och det gäller att fortsätta så och ta i så mycket som möjligt i varje konjunktursvängning så att den här går tillräckligt snabbt för att undvika den här risken för ohanterliga klimatförändringar. Det lät ju väldigt positivt. Ja, det låter hoppfullt. Det tackar vi. Det är i alla fall konstruktivt. Konstruktivt. Nästa fråga är till Elisabeth. Det är ju många som nu i coronadebatten lyfter fram att man borde ställa krav, motkrav, när man delar ut omställning eller sådana krispaket från politiken. Miljarderna rullar till företagen, men det är ganska lite motkrav på vad man ska göra för omställningen, klimatomställningen. Flyget till exempel får pengar men inga krav på att minska utsläppen. Hur ser du från ditt perspektiv på den typen av motkrav på krispengar? Vilken typ av krav borde våra lyssnande politiker ställa på de företag som du arbetar med till exempel? Och vilka möjligheter finns helt enkelt? Varsågod. Tack. Jo, men vi har ju sett till exempel, om man tittar på nu, vi jobbar ju jättemycket med det som man kallar för korttidspermitteringssystemet, det vill säga att man minskar arbetstid för de anställda och sen så får arbetsgivarna liksom pengar från staten för att ändå kunna betala lön under en viss period. Och det är klart att vi ser ju många av de här delarna, eller för den delen, de företag nu som olika som får hyresrabatter eller någonting sånt. Vad det är ju att den här krisen har gjort att alla insatser som görs gör ju jäkligt snabbt. Och det i normala fall, vi kan tycka att allting går väldigt långsamt och ni vet att det ska malas genom olika utredningar och så. Det finns ju vissa poänger med det, därför att vi kan se nu, dels att vi ser ju företag som faktiskt utnyttjar systemet där man låter den anställde jobba mer men ansöker liksom om korttidspermitteringsstöd. Det vill säga att statliga pengar, dina och mina pengar går till att subventionera de som faktiskt inte skulle behöva det här. Och det finns ju en sån debatt också nu när man diskuterar om alla ska ha slopade arbetsgivaravgifter till exempel, medan vi har ju koncerner faktiskt även inom handeln som går jäkligt bra just nu, om jag får uttrycka mig lite starkt.
Men så att jag tror att det är svårt. Samtidigt så är det viktigt i den här tiden att det går snabbt. Så det är lite svårt. Det vad vi försöker göra är att vi, apropå att skicka in förslag till departement och försöka påverka politiken, det är ju just att också se att det kan inte vara de anställda som får liksom ta mer kostnad kanske än arbetsgivaren. Förhoppningsvis är det många arbetsgivare ändå som har någon form av kapital i grunden. Och då måste ju staten se till att liksom de insatser som görs, att det också kommer fler till del. Och det är väl det ena. Det andra är när det gäller att se att det inte är så, precis som jag varit inne på, att man inte stöttar liksom verksamhet som inte är bra i längden. Men det är en jättesvår del, för vem ska göra den liksom utsållningen just nu? Men det vi kan se är ju att för oss så handlar det väldigt mycket om att det inte får bli liksom en stor ojämlikhet i hur vem får ta del av de här pengarna. Och jag tror framåt nu att den stora striden kommer vara hur länge vissa av de här åtgärderna kommer vara. Och när liksom förhoppningsvis då vi får ett annat läge i höst kanske. Vilka åtgärder kommer vara kvar och vilka kommer liksom tas bort på en gång. Och där kommer det nog bli en ganska stor politisk strid, tror jag. Men där tror jag att det är viktigt att vi olika aktörer som är med och påverkar i hur det kommer se ut. Det kommer också ha stor bäring på klimatet. Stort tack, Elisabeth. Vi kör nästa fråga. Ja, tack för det. Till Johanna då. För vi ser ju nu när vi alla följer Folkhälsomyndighetens rekommendationer att väldigt många har upptäckt sin hembygd och naturen och så här, så finns en sån positiv spin-off på den här annars ganska negativa situationen. Är det här liksom chansen för lokalsamhället att blomstra? En av frågeställarna här beskriver det som den nya gröna hembygden. Och i kontrast till det då, är globaliseringen någonting som vi behöver problematisera mer nu i ljuset av både pandemin och klimatkrisen? Lokalt och globalt. Varsågod, Johanna. Ja, jag kan väl börja i den senare delen om globaliseringen. Alltså jag tänker väl, det behöver inte få det här till en debatt som handlar om för eller mot globalisering eller för eller mot frihandel eller så. Men man kan ju konstatera att det är tydligt att det har uppstått problem med till exempel leverantörskedjor och andra, alltså att vi är beroende av ett fungerande handelssystem. Och när det uppstår sådana här kriser så kan den typen av leverantörskedjor eller annat också haverera, och då är vi ganska sårbara. Det kan ju också gälla jordbruket till exempel, som är i Sverige är väldigt beroende av importerade insatsmedel för att kunna bedriva vårt jordbruk. Och här gäller det att tänka liksom dubbelt, tänker jag. Både att vi måste rusta oss, ha en bättre beredskap för hur gör vi som företagare eller som land i den här typen av situationer när vi inte längre får de leveranser som vi måste ha för att klara att upprätthålla en produktion eller upprätthålla ett jordbruk. Men det handlar också om den andra delen som jag var inne på inledningsvis, att också minska sårbarheten mot förändringar i våra ekosystem. Att se till att vi har ett skogsbruk som är bra för den biologiska mångfalden så att skogarna är mer motståndskraftiga mot klimatförändringar och så vidare. Och den andra delen av frågan, den första, det tror jag absolut. Jag tycker att bara i mitt lilla område här när man tar en promenad på lunchen så är det ju väldigt mycket mer folk ute i närnaturen, och jag tror att många upptäcker sätt att upptäcka sin närhet på ett sätt som man inte har gjort tidigare. Så det kan jag absolut tänka mig. Härligt. Sista frågan då? Då avrundar vi med en fråga till Mette. Den första panelen var ju inne och pratade mycket om möjlighetsfönster och så vidare. Och i chatten så cirkulerar nu massa spännande förslag om allt från fossilransonering och avskaffade subventioner till fossilindustrin och en elektrifiering av transportsektorn och så vidare. Samtidigt som vi ser att många nu passar på att föreslå att man ska backa tillbaka klimatpolitiken, till exempel avskaffa trängselskatten och så vidare då, i coronakrisens namn. Så
Är det så att vår nuvarande krishantering liksom vidgar de politiska möjligheterna och vår idé om vad som är politiskt möjligt? Är det nu vi ska passa på att flytta fram positionerna även i klimatpolitiken? Eller behöver vi snarare vara oroliga för att klimatpolitiken ska backa, viktiga klimatpolitiska reformer dras tillbaka, investeringsviljan i framtiden minskar och så vidare? Hur ska vi i klimatsvängen förhålla oss till den här krisen som pågår just nu? Bra fråga. Varsågod, Mette. Jag ser det här som både en risk och en möjlighet. Risken är ju som Polen, tjänstemän där har ju gått ut och sagt att man borde ta bort hela koldioxidpriset i EU, utsläppshandeln. Det finns andra röster som argumenterar för att ja, men klimatet spelar ingen roll nu, vi måste bara komma på fötterna. Men samtidigt är det ju en jättestor möjlighet, för att vi innan så hade vi inte de här pengarna för stimulansåtgärder i Sverige, för att då kunde vi ha överhettat ekonomin. Så nu har vi liksom fått en pengapåse och det kan man ju verkligen använda till gott och som också ger klimatnytta. Och vi på Fores har ju varit väldigt hårda på att det måste liksom ge mest klimatnytta för pengarna och det ska vara kostnadseffektivt. Men nu har vi faktiskt en slags möjlighet att säga att det här är arbetskraftsintensivt och det är redo att rulla ut nu. Nu har vi en till parameter och det är en möjlighet som vi kan använda för att få de här stimulansåtgärderna. Vi måste bara hitta de stimulansåtgärderna. Så jättebra, det är jättemånga förslag. Jag ska läsa igenom dem sen. Jättespännande. Tack för era svar och tack för era bidrag, ni som lyssnar. Det är bara att fortsätta rulla på. Det är jätteroligt att det pågår så mycket diskussion, även när vi står och pratar här mest. Jag tänkte passa på att ställa några till frågor, för det har vi tid för innan vi rundar av. Och jag tänkte fråga Elisabeth. Handels sticker ut hakan lite grann och hävdar att ni är det fackförbund som tar bredast grepp på klimatfrågan. Och ni har också tagit fram ett klimatprogram som ni dessvärre då inte har kunnat lansera som planerat på grund av den här situationen. Men skulle du kunna berätta lite kort vad ni har för ambitioner och framförallt, vad kan andra fackförbund kanske lära sig av er? Ja, det kan jag göra. Alltså för det första ska jag säga att säga att man är, ska försöka vara den liksom fackförbund som tar klimatomställningen på största allvar. Det är klart att det är förpliktigare. Men vi är beredda att anta den utmaningen därför att vi tror att det finns liksom ingen annan väg. Och vi måste se till att omställningen i våra branscher och Sverige som helhet klarar av att se till att nå målet om det globala uppvärmningsmålet. Vi måste hålla det under 1,5 grad. Liksom. Och ska vi kunna göra det så måste vi se, vad kan vi göra i det då? Och det handlar både om, vad ska jag säga, apropå det här med liksom, ser man klimatkrisen och hur drabbar det mig och min närhet. Det drabbar liksom, både på nära håll, men det drabbar också människor som vi samverkar med och som vi ser om, runt om i världen. Så det är liksom det första. Det andra är att fackets roll och framförallt varför liksom det har varit en hög organisationsgrad i fackliga organisationer i Sverige överhuvudtaget har ju varit att man har bejakat omställning. Och det behöver vi göra fortsättningsvis också. Men att vi gör det, med det perspektivet, att det behövs liksom fackföreningarna inne i klimatdebatten. Vi behöver göra det med jämlikhetsperspektiv. Att det går inte att säga så, okej, nu får alla den här liksom kakan, ser så man kan göra. Utan vi måste se på hur kan, det måste kosta mer för de som faktiskt förstör mer på miljön. Och vi behöver hitta en sån rimlig del. Och de två delarna är viktiga för oss. Och några saker som vi kommer göra och ha med i liksom det vi nu diskuterar i liksom, som vi påverkar i branschen. Vi har ett gemensamt råd med vår arbetsgivarpart. Men en av de sakerna som är på handen, det är ju att se till att det blir, det ska inte vara några pittoreska butiker bara som har liksom second hand eller erbjuder uthyrning, utan att det också blir det mer liksom normala framåt, att man återanvänder, man reparerar saker och ting och så, och att det också blir i större skala. Vi vet att det är flera kedjor och sånt som gör det idag, men det är fortfarande en väldigt liten del. Vi tror att vi behöver göra det och att på det viset också påverka konsumenter för att göra det.
Och där tror vi att våra medlemmar kan väldigt mycket i det här, men får kanske inte använda så mycket som vi tror på. Dels att de får kompetensutveckling i det, men också kan vara med och påverka hur företagen faktiskt kan, faktiskt även fortsättningsvis, tjäna pengar, men göra det på ett klimathållbart sätt, med att det går inte bara liksom att producera varor, sälja och sen så använder vi det ett tag och sen så slänger vi det. Så att det är tillbaka till det där, att slit och släng håller inte vare sig när det gäller varorna eller människor. Just det. Tack för de avslutande orden. Vi får avrunda där och jag vill tacka panel nummer två med samhällsaktörer för era kloka tankar kring den här frågan. Vi har en mentee precis som efter första panelen där vi gärna vill höra vilket enskilt ord som ni tar med er från den andra panelen. Så ifall ni vill så får ni gärna bidra och återigen gå in på menti.com och uppge en kod som dyker upp på skärmen tror jag. Där 67 75 64, vilket ord tar du med dig från andra panelen. Och medans ni svarar på det så tänkte jag ta upp mina medhjälpare här idag som alla ska få säga någonting kort om vår slutgiltiga fråga eller vår slutgiltiga tema som är egentligen hur ska vi alla kunna bidra till att samhällets omstart också blir en nystart. Så jag välkomnar upp alla på scen så får ni säga någonting kort var om det. Varsågod Ruben. Tack så jättemycket. Det har varit ett jättespännande seminarium måste man säga med så mycket idéer både från panelisterna och ifrån chatten vilket jag tycker har varit helt fantastiskt. Och det jag verkligen tar med mig ifrån dag är ju verkligen vilka möjligheter ger corona och vad är de positiva aspekterna som vi kan lyfta med oss in både vad det gäller kommer till beteendeförändringar som kan ske men även vad vi behöver investera i framtiden. Så det tar jag med mig. Ja, det som jag tar med mig just kring hur omstarten ska bli till en nystart är att jag och mina kollegor på Formas kommer ju fortsätta att se till att möjliggöra forskning som både ställer kritiska frågor men också kommer med ny kunskap och nya visioner för hur vi ska möta de här olika kriserna. För uppenbarligen så behöver ju forskare prata med varandra och vi behöver all möjlig typ av kunskap från massa olika forskningsområden. Det ska bli jättekul. Tack för det. Ja, fantastiskt bra diskussioner och seminarium. Stort tack för det. Jag tar väl med mig det här att vi står mitt uppe i tre globala kriser. Krisen för den biologiska mångfalden, klimatet och coronapandemin. Och vi har varken tid eller råd att ta dem en i taget. Utan jag tror att vi måste ta ut siktet på vilket samhälle vi vill ha efter de här kriserna. Och jobba mot det. Och det kommer ju vi från Naturskyddsföreningen naturligtvis bidra med. Att mobilisera, engagera, opinionsbilda för det samhället på andra sidan de tre kriserna. Stort tack för det. Och därmed så avslutar vi egentligen det seminariet. Ska kort berätta om det här ordmålet som kommer med massa härliga ord. Som omställning, rättvisa, möjlighet, jämlikhet och så vidare. Jag som moderator tar själv med mig den här möjligheten som vi har haft idag, vilket är att belysa de här kriserna från väldigt många olika perspektiv, vilket är kritiskt och intressant. Så det är någonting som jag själv ska försöka bidra till. Och nu vill vi såklart avslutningsvis veta hur ni tänker kring det här. Så vi har den här en mentifråga som får avsluta hela seminariet som ni kan fundera lite på och sen så bidra till, som handlar om hur vill du bidra till att omstarten blir en nystart. Så det kommer ticka på här i bakgrunden medan vi avslutar och jag säger stort tack för mig, Belinda Retourné och från Fores, Formas och Naturskyddsföreningen. Ha det så bra.